So this is my family. Vad gör du, Edwin? Jag håller på att trycka ut en pepparkaka. Får de se hur det ser ut? Jag håller på att trycka ut en pepparkaka. Kan du göra på mig nu? Prima. Here is Tira and Jorun and Joel. Carbonated. Gingerbread. Pepparkakor. Jag skulle filma. Oh, vad gör du, Jorun? Vad äter du? Äter du dig? Ja. Pepparkakor dig?